Det var jag trodde att du var i bagageluckan först, sen så var inte du där. God morgon på er allesammans och varmt välkomna tillbaka till en helt ny video och en helt ny vlogg. Vad är det för dag idag? Vad ska vi göra idag? Har du mukbang? Välkommen till en mukbang. Wow, det här är bäst content 2019. Blev inte prenumererad och like alla mina videor för bra fucking karma. Vi ska i alla fall snart iväg och åka go-kart, så jag tänkte att ni skulle få hänga med på det. Sen senare idag så har jag sjukt mycket inspelningar med Jasse reagerar deep day serien. Så det ska vi göra och jag tänker att ni ska få hänga med lite bakom kulisserna på hur vi spelar in det och ta tempen lite på deltagarna med mig. Det kommer bli väldigt så trevligt. Jag behöver köpa lite snabb frukost här eftersom att vi ska dra. Så vi nu på en liten bagel. Jag sprang över för att hämta en liten frukost som ni såg nyss. Nej, då åker de härifrån mig. Schysst. Sen så kom vi på bara, vänta, Jasse. Och jag trodde att du var i bagageluckan först såhär. Alltså glömmer ni bort folk ofta i era liv eller? Det är såhär, oj nu glömde vi en människa. Så vi kollade lite snabbt såhär, så såg vi ingen. Alltså erkänn bara att ni glömde av mig. Nu ska jag trycka i med den här, så vi ses helt enkelt på den här go-kartbanan. Ja. Nej, nu har vi åkt go-kart. Andra rundan var ju jätterolig, min bil dog. Så att jag fick inte åka någon mer. Men det var faktiskt kul, det var jättekul tills min bil dog. Står och väntar på en taxi så att vi kan åka tillbaka. Jag ska genast upp i min lägenhet och försöka rädda mina ögon så att jag kan få smink innan vi börjar spela in. För jag kan inte sitta så här. Så vi kan väl höras när jag är tillbaka i lägenheten. Wow. Back home! Hallå, ska du gå upp eller? Ja, jag måste, jag måste också hämta en grej. Så jag, hörni, förlåt, jag har inte pratat med er på jättelänge nu. Nu ska vi i alla fall börja spela in Jasse reagerar hemma hos mig. Hallå gänget! Hallå! Oh, känner ni sig helt redo? Jag har några gäster här som ska reagera med mig, så att det här kommer bli skitkul! Nu kör vi! Så att, boom, nu kör vi, ni kommer få hänga med lite bakom kulisserna, of course. Talk to you guys after. Say wallah, brorsa! Tänk om jag hade suttit så, välkomna, jo då, nej. Oh my god, jag kommer få så mycket skit. Min hår! Var det någon speciellt du kände såhär direkt upp utav tjejerna? För jag vet ju hur det är när man är med, man får ju... Alltså, sen fattar ju det när vi kom jättebra överens. Alltså vi snackade ut om det och han bara såhär, men jag analyserar tekniken. Jag bara, okej, du fattar, jag blir såhär... Om några dagar eller någon dag, det vet jag. Så nu har vi spelat in ett avsnitt, nu ska jag spela in nästa avsnitt. Och nu hörni har jag en väldigt intressant gäst här. Hej Nora. Hello. Hur känns det? Det känns bra. Är du säker? Nej. Alltså jag är så jävla exalterad för att Nora är den enda deltagaren jag känner att jag kan relatera till den här säsongen. Så att det ska bli jättekul att se hur det blir när vi båda sitter i samma soffa. Antingen så blir det catfight eller så går det här jättebra. Ja, vi kanske hatar varandra. Eller vem fan vet. Vem vet. Det var ju liksom ett mission att få hit Nora. Hej. Hej Attila. Ja, det kommer. Men om du reagerar för bild bara liksom och säger så lite. Ja, då kan du göra det. Men om du verkligen får säga en längre. Ja, du får säga vad du vill ha med. Du får pausa hur mycket du vill. Jag kommer inte ta mig. Hej allihopa och varmt välkomna tillbaka till ett helt nytt avsnitt utav Jasse reagerar. Och idag sitter jag faktiskt här med en legend utav sitt egna slag i den här säsongen. Nora, välkommen hit. Tack så mycket. Hur känns det här? Jättekul. Det var lite svårt att få hit det. Du har gått med lite diva redan. Ja, men jag känns det här. Jag har mitt tid så... Men ja, jag är här nu. Men vad skönt. Nu har jag en del att prata om, faktiskt. Ja, men sådär. Vi har ju faktiskt ganska mycket att diskutera omkring dig. Det var väldigt svårt att välja vilken episod du skulle dyka upp på. För att du är väldigt involverad i hela den här säsongen. Ja, jag kan komma tillbaka igen. Men är det en liten Nora-säsong vi har att göra med här?
Ja, så jag känner ju lite så här att nej, men jag känner mig lite så här att liksom varsågod, att jag gjorde den här säsongen lite. Kaxigt, gillar vi, jag gillar det. Okej, men vad hade du förväntningar innan du liksom klev in i Alexanders? Eller hade du några förväntningar? Ja, så jag tänkte ju så här, nej men alltså när jag var hemma så tänkte jag så här liksom, okej, jag ska gå in där. Jag kommer säkert på massa killar, alla. Det var planerat. Men i alla fall så sa jag till min mamma, jag kommer inte ha sex. Jag ska spela svår, sådär. Och jag kommer inte lägga mig i bråk. Men det är ju lite... Du gjorde allt du sa att du inte skulle göra. Ja, alltså jag trodde att jag skulle vara mycket skönare än vad jag var. Okej, okay. Så du tycker faktiskt att du är lite oskön, eller? Nej, alltså jag tycker att det är lite skönare. Det är roligt, men... Människorna är kanske inte uppskattade det, eller? De andra blir ju lite så här. Är du svår att förstå sig på? Mm. Oj, är den på fortfarande? Oj, jävlar! Jag har avslutat henne, så stänger ni datorn. I'm done. Lights out. Nej. Skönt. Nu är alla ute ur mitt hem. Det är så trött hörni, på riktigt. Det har varit en riktigt lång dag. Alltså, det känns som att allt är så långt nu hela tiden. Det är så mycket hela tiden så är det liksom mycket saker som händer i mitt liv just nu. Alltså, jag är så trött. Jag vet inte ens var jag ska börja någonstans. Ni har fått 2 dagars vlogg nu i en. Och det kommer bli ännu mer vloggar den här veckan. Vi är liksom tillbaka som vanligt nu. Så att det kommer bli mer uppdateringar den här veckan. Alltså någonstans så måste jag vara ärlig med er också. Förra veckan så mådde jag jättedåligt. Jag var jättestressad och jag vet inte, de flesta av er som följer min kanal vet att jag är väldigt öppen med liksom hur jag känner och vad jag liksom... Jag är väldigt ärlig med hur jag känner ofta, men oj, förra veckan så var jag inte det. Jag var väldigt så här, jag orkade inte. Det var otroligt mycket med den här reaktionsserien och jag kände att det gick ut lite över det här liksom. Jag är ju här för att jag vill filma till er och jag vill liksom kunna leverera så bra content till er som möjligt. Och ibland så typ någonstans däremellan så tappar jag mina egna känslor för att jag är så jävla mån över att jag ska få ut så bra material som möjligt till er hela tiden. Så att jag nästan glömmer bort ibland att stanna upp och så här vara tacksam över det jag har. Vilket jag är. Jag är så otroligt tacksam över allting ni gör för mig och för det jag kan göra och mitt jobb och allt sånt liksom. Men också viktigt att komma ihåg någonstans att man faktiskt är människa och att man inte kan klara av alla veckor i världen. Så därför så blev det ganska dålig uppdatering förra veckan. Och imorgon fyller min pappa år, vilket är... Det är jävligt jobbigt för mig liksom. Alltså ni som följer min kanal vet att min pappa gick bort i somras och det är en väldigt speciell dag. Det är i alla fall en väldigt speciell dag för mig och alla egentligen högtider har varit väldigt svåra för mig att hantera. Och det här kom jag liksom inte på förra veckan, det är klart jag höll koll på när min pappa fyllde år liksom. Men det kom också in i bilden på någonstans här, varje gång det blir jobbigt eller att jag blir stressad eller att jag liksom känner att det blir för mycket. Då kommer alltid mina känslor ikapp mig och det är då jag verkligen hinner så här reflektera över saker i mitt liv. Typ såhär när jag får alla de här mental breakdowns ens, så då kommer allting. Det, är så här, det känns ibland som att jag aldrig riktigt har... Jag har liksom inte hanterat allting som hände förra året. Det har jag inte gjort, det skulle jag aldrig sitta och säga att jag har gjort. För att jag tror aldrig det finns ett sätt för mig att hitta liksom hur jag ska hantera min sorg. Om ni förstår vad jag menar. Och jag tror att det är därför jag har valt att jobba så hårt också. För det har fått mig att fokusera på allt annat än pappa. Alltså allting jag gör idag... Jag börjar typ såhär le och så blir jag tårögd när jag pratar om det. För att allting jag gör idag är för hans skull typ. Och för min egna skull och för er skull såklart. Men ibland så känner jag verkligen hur han liksom är stolt över mig. Och ja, jag vet inte. Det är så svårt att förklara. Men imorgon är en väldigt speciell dag för mig. Och jag är... jag tycker det är jobbigt liksom. Och jag vet att ni förstår. Ja, det var väl typ det jag ville säga. Jag är trött nu och jag ska avsluta vloggen här. Men jag vill bara tacka er för att ni fortfarande alltid finns där för mig. Och för att ni är så fucking underbara. I love you guys. Jag ville bara få er liksom att förstå liksom varför jag var lite off förra veckan. Jag är människa.
Vilket ni också är, så jag vet att ni förstår. Tusen tack för att ni tittar på hela den här vloggdelen, vad som händer, de här två vloggarna. Jag älskar er, vi ses i nästa video. Puss och kram.